Hallå, hallå! Då var det dags igen för lite Agrarian Skies. Och sist så slängde vi upp en liten mask i trädet som nu håller på att spinna sin silkesväv. Perfekt! Oj, och nu går det lite fortare också. Perfekt. Okej, okay. Då får den jobba med det. Medan vi kollar vattenförrådet. Tomt. Vad kan vi hitta på så länge då? Ja, det är bara den här. För de här zombies har vi inte sett en enda av än. Frågan är vad vi... De här. Nej, inte de. De här. Frågan är om vi behöver dem till någonting eller om vi kan använda dem för att bygga med. Det är en bra fråga. För det är väldigt mycket byggmaterial här som vi skulle kunna använda. Men okej, vi använder den här så länge då, innan vi riktigt vet hur det här spelet funkar. Så att vi gör så här. 36 plankor. För vi skulle nämligen behöva fylla igen det här hålet, känns det som. Okej, jag satt den där istället. Varför då? Ah, nej, shit, inget fullt block. Vad lurigt. Vad laurigt. Och det blir för... Okej, vi gör så här istället. Så. Jag vill inte till här ner. Det känns jätteläskigt där. Jag tänkte så att vi har någonting att göra medan vi väntar på löven. Att de ska... Jag kommer att ta hårt. Jag kommer att ner där ju. Ah, men vänta nu. Jag har ju en pick. Kan vi inte bara ta bort den där? Ja, det kunde vi. Så tar vi bort den där. Inte mer än sån. Så. Det känns som att vi kommer behöva lite yta att bygga på. Så därför... Bygger vi ut här? Nej! Eller ja, varför inte? Nej, det är inget bra. Så där ska det inte vara. Lyckas få den. Så, bra. Okej, då måste vi... Gör sådär. Det här med att man har bara ett visst antal liv gör det här... Väldigt nervöst att hålla på sig nära kanten. Förhoppningsvis kommer vi kunna bygga jetpacks och grejer sen. Så att det... kolla vad tjusigt! Häftigt! Så, sätter vi den där också. Och så tar vi bort den lilla ploppen där. Så! Bra. Då har vi lite ett dansgolv där vi kan bygga saker på. Och den där håller på bra. Ah, ser du, håller på dörr. Frågan är om man kan... Måste jag vänta till alla löven är vita eller skulle jag kunna ta det här första? Shit, jag var tvungen att vänta till allihopa. Ja, okej. Jag har lite bråttom, jag kommer ju svälta igen. Jag kommer ju svälta ihjäl. För att vi kommer inte få några äpplen direkt. Jag har bara 5 kvar. Skynda på nu, trädet. I need you. På andra sidan, om jag får en... Det spelar ju ingen roll om jag får...
på en fishing rod. Det är inget vatten ändå. Jag har ju ingen vatten ändå. Du kan cook them for food. Jo, jo, tjena. Okej. Hur ska vi annars få mat? Det går ju inte. Seeds. Ja, precis. Det är det vi kommer få. Okej. Vad ska vi säga? Oak sieve. Oak. Ursäkta. Vad är det då? Testa. Sådär, såg det ut. Silk mesh. Vad är det för någonting? Oh my god! Vi behöver 18 stycken för att göra en sån här. Mein Gott! Vad är det mer då? Fishing rod är väl 3 strängar. Wooden hammer, vad är det för något? Hammer. Wooden hammer. Okej, men den kan vi bygga nu med en gång. Men vad ska jag ha den till? Vad ska jag ha den till? Är det någon som vet det? Jag vet inte. Det får vi ta reda på. Wooden hammer har vi. Och sen så var det en säng. Det är 3 ull och det är 9. 27 string. För att få lite sånt här. Och då är frågan om vi ska ha seeds eller carrots. Ja, seeds and carrots. Ja, okej, vi gör så här då. Wheat. För det är sånt wheat vi kommer få. Juice. Vi kan kaka. Oh, vi kan cookies. Och vi har lite choklad. Och sen så kan vi göra kaka. Och vi kan göra en sån där. Hey, cut purse. Och vi kan göra fertilizer och vi kan göra compost. Hörru du, det där är ju rätt bra. Hoppsan, här kan vi göra mjöl. Beef and oyster pie. Och vi kan göra vanliga seeds också. Och vi kan göra massa... Okej, vete... Var inte alls dumt. Okej, vad kan vi då göra med carrots? Carrots. Vi kan göra en carrot bag. Vi kan göra golden carrots. Vi kan göra carrot on a stick. Life core kan vi göra. Yeah, right. Juice. Carrot cake. Kanske inte dumt. Carrot soup. Glazed carrots. Chicken pot pie. Chicken noodle. Okej, okay, vi kan ha det i massa, men det är ju mest de här, all den här maten, så kan vi ändå göra utan carrots, känns det som. Det här är bara en massa olika sorters maträtter. Meningslöst, men här. Meningslöst, men här. What the... Meningslöst. Golden carrot är för inte meningslöst. Men, okej. Okay. Det blir seeds. Ja, nu håller jag på dörr. Oh, är den färdig nu? Den ser väl väldigt färdig ut, va? Ja, då sätter vi igång. Så får vi se. Aha, okej, man får inte string av alla. Men såklart, varför skulle man få det? Frågan är om jag kommer få tillbaka masken.
Okej, vi fick ett mycket sträng så det verkar inte behövas någon mask. Eller jag i och för sig, de går att äta. Okej, då ska vi se. En... Oj, jag tappade dem. Det var inte bra. Plocka upp dem, goddammit. Ett träd gav... Oh, en mask och 28... Ja, vad de nu kallas. Maskar. Så. Vi tar och gör allting en gång till. Nej, inte då. En gång till här. Oj, starving. Och nu börjar det regna också. Melon worm. Gör ditt jobb. Så. Vi tar och käkar lite då, så inte svälter. Hungry. Så, okay. Då ska vi se. Då går vi in här. Och sen ska vi göra... först ska vi göra en rod. Roid. En rod. En sån ska vi göra. Pinne, pinne. Oh, det behövs bara två sträng. Perfekt. Pinne, pinne, pinne. Två. Då har vi en sån. Perfekt. Sen skulle vi göra... en hammare. Och då behövs det två sådana pinne-pinne. Då har vi en hammare. Sen gör vi en sån här, oak sieve. Och den var inte så jäkla lätt att göra. Och då ska vi se, sieve. Jag vet inte om du talar så, men vi säger det. Och då behöver vi två stycken sådana. En, två. Hur var det man gjorde? Åh, nej. Så. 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 Okej. Okay. Och sist men inte minst så skulle vi göra en, två. Sweet! Ah, vi behövde ju en till. Men det kommer snart. Okej. Okay. Då ska vi se. Kan vi... vad ska vi göra med den här? Jag har inte riktigt fattat det. Vad stod det i boken? Bla bla bla. Extra, extra... Sieves are used to sift dirt, gravel, sand and dust to obtain stone, ores and other resources. Other resources. Hur gör man? Ah, så gör man. Okej. Okay. Ah, ja. Ah, nej, säg inte att man måste vara utomhus. Eller? Jag brukar ta en stund. Och det där tar en stund. Och mitt uppdrag behöver vi en säng. Och då behöver vi mer string. Och jag gjorde slut på all string. Då ska vi prova att fiska. Jag tror faktiskt inte att det går i den här lilla pölen här. För jag för mig att det måste vara två djup. För att det ska funka. Så då behöver vi... Okej, här har vi vatten. Men jag antar att man måste plocka upp dem i hink. Och det har vi ju inget. Kan man göra någon bucket av ett annat material? Man kan göra det av wooden bucket. Nej, det kan man inte alls där. Bucket. Wooden bucket. Varför kan jag inte göra en wooden bucket? Här har vi något. Titanium bucket där. Det kanske är lite overkill. Unfired
Clayback. Oh. Clay. Recipe. Slag. Aluminum. Centrifuge. Okej, det var inte lätt. Men varför kan jag... Vad är det här då? Claybucket. Aha, okej. Okay. Varför skulle jag vilja göra det? Jag fattar ingenting. Men det är den där, wooden bucket. Hur gör jag en sån? Det finns inget recept. Åh, madda! Då får vi vara lite kreativa här då. Så här gör man en wooden bucket. Nej, så gör man en bowl. Båt. Nej, okej. Okay. Skit i det då. Oh, nu kommer jag dö snart. Jag tycker inte om det här. 0% där verkar inte funka. Jag ska säkert stå ute. I regnet. Nej, okej. Okay. Man ska högerklicka på den bara. Ah, okej, okay. Fine. Hopp, vad fick jag? Woo! Whoa, I think. Sugarcane seeds. Wow. Okej. Vad ska vi med dem? Sugarcane seeds. Scheisse. Nu behöver jag min dirt som jag slängde bort. Smart. Hade inte jag en till? Jo, där. Perfekt. Åh, för det kunde inte varit vanliga seeds för. Sugarcane ska man inte äta. Gå tillbaka hit. Så. Nej, gick inte. Måste vi göra en... Så. Time to farm! Oh yeah! Oh, McDonald, hell farm! De här är ju wheat farm. Sugar cane. Det är ju vatten. Mm. Jag är inte riktigt vid mina sinnesfulla bruk. Okej, vågar jag verkligen förstöra det här? Ja, klart jag gör. Man är väl ingen fegis. Då ska vi se. Ta bort den där och så sätter vi dit den där. Så, och så sätter vi den. Så, detta. Nice! Bra, då har vi 20 kris. Inte för att veta vad vi ska ha det till, men okej. Vad var det mer man kunde sifta? Eller vänta, vad kan jag göra med den här? Kan jag göra någonting med den? No, not a thing. Typiskt. Det är clay. Jag menar, jag borde kunna göra lera av dem. Stained clay. Okej. Just det, vad var det mer vi kunde skicka i den här då? Dirt, gravel, sand och dust. Ja, det är nog på svälter igen. Sista äpplet åker jag nu då. Så. Det bästa att vi gör lite mer gravel. Eller dirt. Och nu ska de där till flint. Mm. Och är du klar här? Jag tror faktiskt det. Ja. Det känns som att första livet kommer dö av, kommer vara svält död. Om vi inte ganska snart hittar mat, men det lär vi inte göra. Socker, kan man äta det? Nej, tror jag inte. I verkligheten kan man, det är rätt gott. Men... Minecraft verkar inte vara... Så smaskas. Kom igen. Ja, men vänta nu. Nu fick jag panik. Nu händer allting på en gång. Fick jag någon mask? Jo. Fem stycken. Coolt. Då kanske vi ska äta en då. Steg på den här.
Mask. Oh, där dök upp något. Räcker det med en sån här? Jag vet inte. Ingen aning. Ah, medan den steker en liten mask där så får vi ta och gå in och göra oss en säng. Det där var helt fel. Så. Och så gör vi så. Och så gör vi så. Perfekt. Då har vi en säng. Nu börjar det bli lite trångt här. Så. Och så får vi ta och kika här. Och då är allting klart. Och då väljer vi seeds. Pick. Holy! Shit, var kommer du ifrån? Okej, du kan helt plötsligt spåna på någonting som jag har skapat. Undra vad? Ah, de där! Jesus! Jag ska se, jag ger tillbaka den där. Hur går det med min orm här ute förresten? Jag måste ju äta någonting. Oh, jag kan inte knappt gå. Är du färdig? Nej! Därför att de var inte klar för den där dog ut. Jag är så klantig. Jesus, vad har vi offrat till mask då? Damn, det här var inte bra alls. För hur dör jag? Det verkar som att jag måste hålla i allting. Så. Så. Vad är det? Fiskespö. Säng. Sån. Hammare. Då är det. Vad är det här nu då? Job well done. You have proven yourself that you can stay alive in this new world. The cute one might be impressed. But don't count on it. That you haven't killed yourself yet. Now the time has come to get working with wood. Let's put those trees you've grown to some good use. Find the stones hidden in the dirt using a device which the great transmutation lords have created just for you. Oh my god. Nej, det går inte. Om jag använder den här dörten. Oh, jag måste. Ah, look at that. Nu då, är jag klar nu? Ja! Claim reward! Give it to me! Men jag har ingen dört. Fan vad klantigt. Så det hjälpte inte mig i alla fall. Åh, jag håller på dörr. Oj. Kom igen. Överlev, goddammit. Jag har en yxa för tusan. Maskarna! ge mig maskarna! Åh, där är de. Ät dem! Oh, they are delicious. Perfekt, perfekt. Jag måste offra en mask till. Två till. De var jättegoda. Jag har aldrig ätit så god mask i hela mitt liv. Så. Var har vi min den där? Så. Och var har vi den där? Där. Nej, behöver jag vatten? Nej, det gick bra. Ja, oh, med! Perfekt! Here's seeds. Grow, my darlings. Grow, en till. Grow!
oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Perfect. Var är jag? Där, spring in. Oh my god. Oj, vad många jag fick. Bröd. Ge mig bröd. Oh. Oh. Det där var gott. Perfekt vad gott det var. Jag har nog aldrig ätit så god bröd i hela mitt liv. Så nu måste vi ha en jäkla massa träd så att vi kan göra en jäkla massa dirt. Så att vi kan göra en jäkla massa dirt, ja. Vad skulle vi göra av dirten? Jo, så vi kan plantera de där, seedsen. Åh, perfekt. Och så, okej, då har vi cobblestone. Det var intressant. Kunde man inte skicka ner det i den här apparaten? Utan, kan man göra sådär? Det kunde man. Bra. Sängen kan vi då placera ut. Där. Men vänta nu, har vi inte fler uppdrag nu? Ah, spelar ingen roll. Ni måste cliffhanger. Ser nästa avsnitt. Nej, vad spännande. Nästa uppdrag i nästa avsnitt. Ses.